Men det man ser runt då, det är det här breda vita fältet på det som... Precis. Som jag har till på också. Helt gäng med staketstolpar. Man går ju in bakom den gåsen. Ja, vad bra det blir med sån där. Mm. Nu sträcker den på sig. Behöver inte titta i kyrkan. Ja, nej, precis. Nu går det något högre. Titta upp där nu. Den är lite... Mm. Ser du, Thomas? Det är som ett helt... En kråka framför den nu, precis. Det syns inte. Nu går den vänster. Nu ska du syns den ganska bra.